Kom ihåg att plåstra om dig själv. I mina gömmor så har jag en burk med Jesusplåster. Och den här asken, den påminner mig om en bild av kyrkan som jag tycker mycket om. Ibland liknas kyrkan vid ett sjukhus och en del säger att kyrkan är som ett provisoriskt fältsjukhus som har rests på ett slagfält där ont och gott ligger i strid med varandra. På det här fältsjukhuset så försöker man med Guds hjälp att lindra smärta och underlätta läkningsprocesser och ta hand om sårade och skadade människor. För kyrkan har del i Jesu helande uppdrag. Den här veckan ska jag låta Gud ge mig lite andlig återhämtning genom att jag ska plåstra om mig själv. Någonstans på kroppen ska jag sätta ett plåster. Och det måste inte vara ett Jesusplåster, det går bra med vilket slags plåster som helst. Och det här plåstret, det ska jag förknippa med en bön om att Jesus ska hela någon livsskada som jag bär på och som kan hindra mig i kampen för det goda mot det onda. Och varje gång som jag känner av det här plåstret eller ser på det, så ska jag be den här bönen om helande. Så Jesus, han verkar fortfarande och botar och gör friskt livsskador av många olika slag.